trött, nyvaken, på väg till jobbet. God morgon mina älsklingar och välkommen till en ny video på min kanal. Så, jag planerar inte att vlogga idag, men jag bara, jo fan, vi kör en vlogg. En spontan. Klockan är 8:30. Jag börjar 9:30. Så, nu kommer tid. Matlådan. Jag gjorde massa pasta, sallad med tonfisk och massa annat. Grisimojs, oliver, soltorkade tomater och sånt. Så nu har jag några matlådor. Jag kan inte prata. Men jag måste skaffa... Jag måste skriva en lista. Jag behöver kastrull. Sänglakan. Och lite sånt. Så jag måste beställa. Alltså jag kollade på så här, Facebook Marketplace och sånt. Men alltså jag behöver nu. Jag kan inte sitta och vänta. Och priserna hit och dit. Och typ. Det är inte så stor skillnad från nytt. Så jag har inte tid att vänta på att hitta något liksom gratis eller prisvärt. Så det lutar så att Amazon just nu. Så. Gud. Så här ser vi ut förresten. Inget speciellt. Det går knappt att ha på sig mycket kläder nu när det är så varmt. Och Saab 900. Sveriges stolthet. Men ja, välkommen till Nida i mitt liv här i New York. Jag är Queens och vi ska ta oss till Soho. Det var tunnelbanan. Nu är jag framme vid jobbet, nästan. Så jävla varmt. Varför jag inte ville filma först? Jag tänkte bara, fan, jag har ingenting att visa eller berätta. Men jo, jag har någonting att visa och dela med mig. Mitt lilla liv. Och vänta, min kollega tror jag är där. Eller? Nej, fan, det var någon annan. Ännu en dag. Mina flipflops håller på att gå sönder, så det måste jag också beställa. Så kallt, alltså asen här inne. Mina läppar blåa. De är fan blå. Herregud. Alltså jag går ut för att värma mig. Det är kallare inomhus än utomhus. Så jag står här och värmer mig på innergården. Där är dörren till butiken. Det är så coolt här. Alltså röd... Vad heter det? Röd brick. Tegelsten är min favoritmaterial på byggnader. Och kolla, och glömt i ögat. Det är bara att asen är så hög, men det ser coolt ut. Folk bor här. Helt sjukt. Jag tänkte köka lunch här då. Hämta en till stol.
livet alltså. Livet. Och jag har goda nyheter. Tror jag. Vi pratar på lunchrasten. Så här ser det ut. Jag är mätt och belåten, det var så gott. Jag har massa att berätta för er, herregud. Så, jag kommer börja jobba på kontoret. Jag vet, det är... Jag är glad i alla fall. Jag ska hålla på med massa grejer, men det är imorgon. Så jag börjar imorgon på kontoret. Och jag kommer vara där de kommande veckorna. Och bara här i butiken 2 dagar i veckan. Och sen 3 dagar i veckan på kontoret. Men jag berättar mera och så efter imorgon, så får jag liksom exakta arbetsuppgifter och sånt där. Ja, jag ska berätta mera efter arbetsdagen är slut. Livet alltså. Helt galet. Jag har slutat att jobba. Oj, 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 vilken händelserik dag. Jag har inte filmat mycket, men det är mycket som har hänt. Vi ska ta tunnelbanan. Nu är det massa folk här. Alla går hem från jobbet och det är turister och sånt. Jag ska visa. Som ni ser, massa folk överallt. Perfekt timing, 1 minut. Hemma i Queens. Det är så kul, direkt när jag gick av tunnelbanan och kom utomhus och tände de på med marijuana. Det är ju legaliserat nu så man får röka ute och så. Så det känner man av, det är överallt. Men ja, vi gör inte sånt. Eller alltså, jag har ingenting emot, jag tycker det är bra att man får under kontroll och sånt. Och om man säger liksom, det är så socialt accepterat att supa. Men alkohol, alltså det skadar ju så många människor. Jag känner folk som har dött av det, av missbruk och olyckor och sånt. Men det är liksom en socialt accepterad substans, om ni förstår vad jag menar. Så marijuana och alkohol, alltså. Ja, jag tycker om alkohol är så accepterat så borde väl det där gräset... Och så var det, eller vad tycker ni hemma i Sverige? Där är det lite annorlunda än här när det gäller regler och sånt. Men ja, en tanke. Jag har liksom en finne mitt här och den kliar, men jag ska inte spräcka den. Men just det, min kille kommer i slutet på månaden. Han har bokat biljett och så. Så jag är jätteglad. Så det ska bli kul. Ensam men stark. Förresten, jag har fått ett myggbett där. Och där. Årets 2 första myggbett. Jag ligger ju typ helt
naken med en blöt t-shirt och bara, jag ska köpa en fläkt då. Vissa vi var oroliga och bara, har inte råd att köpa en fläkt eller AC? Alltså, jag vet först inte hur man ställer in en AC, de har regler för det och sånt, så jag klarar nog mig utan en AC. Det är bara typ juli, augusti som är de här varma och jag kommer jobba så mycket och så, och bada i en pool på mina dagar som jag är ledig. Men jag måste köpa en fläkt, herregud. Det ska vi göra. På Amazon typ eller något, för orkar inte hålla på och kolla på de där Facebook Market och vänta in, jag behöver nu. Jag ska göra det, alltså, nu när jag kommer hem faktiskt. Det måste vi göra. Jag ska gå över gatan här. Nu är vi liksom på ett vanligt område här i Queens. Jag trivs. Den här bilen känns så jäkla amerikansk. Alltså, herregud. Det här är så jävla komiskt. Så jag bara går och jag är inte van att folk hälsar så mycket här. De bara hej och så. Så ibland, ni vet, de inte är beredd. Så jag ser inte hej, jag bara låg tillbaks. Och då gick det fram någon och bara, oh. Jag känner mig inte alls. Oh, just nu. Och nu hängde någon ute i bilrutan bredvid mig. Herregud. Vad är det här? Jag känner mig bara jävligt ofräsch. Men ja. Jag dör för den här bilen också. Så jäkla söt med vinröd skinn. Gammal dock. Vi skyndar oss över. Gud vad kul. Fattar inte all uppmärksamhet jag får här. Gud, folk är galna. Och titta, fint flygplan också. Det blir ju filmade. Det här, så här ser bussarna ut, de här vanliga. Kanske är kul att se. Här är Queens. Det här är mitt område. Jag bor jättenära här. Jag bor bredvid en kyrka, men det är kanske lite kul att se vad som står på kyrkorna här. En katolsk kyrka. Som sagt, den här är just bredvid mig. Det här är väl ändå bra, att de välkomnar alla. All are welcome in this place. Jag bor runt hörnet här. Jag ska visa. Så jag har fått matpreppat, massa matlådor, köpt lite bröd och sånt. Jag har just duschat. Det känns som att det är typ 35 grader här inne, eller 40. Men i mitt rum, jag har satt två fönster, eller tre typ. Jag ska visa. Det här badrummet delar jag med min ena rumskamrat. Jag har liksom ett fönster här. Där är t-shirten och strumpan med spenat. Det är ingen spenata nu såklart, men som jag blötlägger och lägger på mig själv. Och så har jag ju ett fönster där. Så det blir liksom lite sköna vindar, korsdrag. Jag är sugen på havregrynsgröt. Så vi ska göra lite i mikron. Tada! Gud vad tråkigt det ser ut. Men jag tar det jag har. Så havregrynsgröt, så har jag bananen blandat i gröten. Och lite saltade jordnötter, mandlar och valnötter. Enkelt och gott. Preppar just nu mackor. Och jag har köpt sånt här jättegott vörtbröd. Stenugnsbakat. Jag älskar så här råg. Så lite salami på det. Jag kan ju inte preppa utan att också provsmaka det här brödet. Yummy! Mm. 10 av 10. Alltså om det är något jag gillar så är det 10 av 10. Allting är 10 av 10, för att jag, det är typ ingen mat jag inte gillar, jag älskar allt. Mm. Jag älskar bröd som har så här krydda och smak. Men på smörgåstårta ska det vara vitt bröd. Fast en räkmacka med grovt bröd. Det är gott. Jag fick någonting inne i tröjan här. En brödbit. En ostbit.
Sista biten, det ska inte mycket till alltså för att njuta. Så gott. Nu är jag mätt och belåten. Och varm. Jag gjorde en macka till utanför kameran där. Jag är en vuxen kvinna, jag behöver smaka lite mer än en macka. Så åt jag clementiner och sånt. Och... jag är mätt. Men som sagt, goda nyheter. Så jag ska jobba på... sa jag att jag ska jobba på kontoret också. Nu i några veckor framåt. Med PR och sånt där. Det ska bli kul. Lite sociala medier i företaget. Så det ska bli spännande. De kommer presentera allt för mig imorgon på kontoret. Det ska bli spännande, jag håller er uppdaterade. Och sen kommer ju min kille slutet på månaden. Ja, lite roliga saker att se fram emot. Nu måste jag sätta mig vid datan faktiskt och beställa livsnödvändiga grejer på Amazon. Jag kan inte vänta längre. Måste flytta in ordentligt nu. Så. En kastrull, alltså kolla på sängkläder. Och lite sånt där. En fläkt, just det, jag glömmer. Vi börjar där. Kommentera om ni tycker att jag behöver saker. Ni har ju sett mitt rum. Ni bara, du behöver allt. Var ska vi börja någonstans? Lite åt gången. Jag har varit duktig med att dricka vatten. Så jag har inte haft någon huvudvärk eller något. För jag kommer ihåg. Hålla mig, fan säger man, hydrated, jag vet inte vad svenska ordet är, herregud. Skriv i kommentarsfältet vad jag menar. Det här är en av mina rumskamraters planta, så fin. Och här sitter jag och äter, där är stolen jag tog från ett gymnasium och där sitter jag och äter. Jag satt förut på den där som jag riktigt stod. Men ja, jag mår bra. Det går framåt. Jag håller modet uppe. Kämpa på. Jag är på ett äventyr. En resa. Jag är liksom på väg. Någonstans. Det är det här jag menar. Alltså det kommer så sköna vindar just nu. Ur mitt fönster. Och där kan ni se kyrkan. Som jag visade. Ser ni kyrktornet där? Men gud. Så skönt. Man hör alla andras AC. Ändå mysig utsikt. Men jag tänkte avsluta videon här. Jag ska bara sitta vid datorn och beställa grejer. Vi hörs i nästa video. Kommer ha mycket uppdateringar då, okej? Tack för att ni kollade. Vassa kärlek. Puss och kram, hejdå.